Abiel Tesfaye. Just nu sitter jag och arbetar som mjukvaruutvecklare på Nitech och jag fokuserar då främst på backend och cloud. Det var lite roligt faktiskt att en av mina tidigare studiekompisar jobbade här på Nitech och jag fick kontakt då med henne via då en av arbetslösarna. Och vi satt och pratade och delade det till andra liksom och jag blev liksom intresserad. Och nu är jag här. Så en vanlig dag kan vara att vi börjar med en så vi kallar daily stand-up. Och då sitter vi och pratar om hur gårdagen har gått, vilka problem eller bekymmer man har stött på och vad man ska göra sen idag liksom. Och efter det så sitter vi oftast igång och jobbar med det vi har. Och det kan vara att sitta och implementera nya funktioner, läsa buggar eller läsa varandras kod som man då skrivit. Av den kunskap som jag fick i de här 5 åren som jag lärt då i KTH. Och det är då liksom den grund jag behöver för att kunna sätta mig in i liksom ett projekt, kunna sitta och programmera och även förståelse för liksom datateknik, hårdvara och även system liksom. Så jag valde först ett 3-årigt program, högskoleingenjör datateknik, för att jag kände att det gav mig den grund jag behövde för att kunna börja jobba som utvecklare redan från start. Och då fick jag allt jag behöver inom datateknik, hur man bygger ett bra system och vad gör en ingenjör och hur jobbar man då i arbetslivet. Jag skulle säga att det bästa med mina studier, det var den, liksom, den möjligheterna jag fick inom karriär och för forskning. Och sen har det också varit många vänner och människor som jag fått träffa under min utbildning. Liksom. Både lärare och studiekompisar som jag än idag är vänner med liksom, för livet. Men min tanke är att få testa lite olika ansvarsroller och olika tekniker och försöka hitta något fält som jag gärna vill gilla och vill specialisera mig i. Det behöver inte vara smart eller kunnig liksom för att lyckas inom det här. Utan du behöver vara dedikerad och bara ha ett intresse. Det är fullt och möjligt. Liksom. Så sök bara.